Som vinner eller försvinner. 34 starter, 16 segrar, aldrig tvåa, aldrig trea. Tillsammans med Bergsåkers tränaren Ove Svedin så har det blivit 5 raka på slutet. Jetsot, en riktig profilhäst. Ja, han är lite annorlunda än många andra hästar. Han har ett eget sätt på något vis. Han är lite halvhård och tuff och rolig häst liksom. När man kör honom så är han lite speciell. Han vill slåss lite grann och väldigt bråttom hem har han. Han kan kännas nästan liksom lite halvslö när vi tränar, va? Men när du bär iväg hem då är det svansen i väder och då får man hålla i sig. Och sen har jag hört att han är väldigt matglad. Ja, jag har ju hållit på i många år och haft mycket hästar, men jag tror aldrig jag haft en häst som han vill äta på allt han ser liksom. Och skulle man ställa in han i en lada så äter han någon tom på ett dygn, ska jag tro. Vad betyder det att ha en häst som getts ut i träning? Ja, för mig betyder det ju väldigt mycket i och med att jag driver en liten rörelse och det kommer in få hästar på ett år till mig i träning, så att det är ett enormt lyft att ha fått in den här hästen för mig. Att du fick honom i träning för drygt 2 månader sedan, det är också en liten speciell historia. Och egentligen så kan du väl tacka ett annat djur för det, älgen. Ja, det stämmer bra. Det var ju så det gick till det här, va? Att ägaren skulle jaga älg, va? Och han lämnade ner hästen då och vi skulle starta lite grann. Men jag vet inte, han blev kvar en längre tid och det var ju skoj för mig. Efter loppet idag åker Jetsot hem till ägaren Lars-Erik Elmin för vintervila. Och någon älgjakt är det ju inte framåt vårkanten, men visst hoppas Ove ändå att han får tillbaka Jetsot i träning då.